Och det är nu 2-0 i set när vi kommer in i början av det tredje. Boll. Äppet in. Ja. Aj, aj. Nu har Äpplet börjat att röra på benen på ett sätt som får oss att minnas när han spelade som allra bäst i början på veckan. När han var liksom omöjlig att ta sig igenom. Och nu har han tur också. Ja, han tar ju en nätboll från Kok och lägger den på nätet själv. Vilken känsla han har. Bra start på det tredje setet. Ja. Kan det bli mycket bättre än så här? Jag går så det vill i kroppen när jag ser sånt där. Jag undrar vad Kok har. Vilken pingis Appelgren bjuder till. Ja, det, är det är bättre underhållning på de här inledande bollarna än på de två första seten tillsammans. Vilken fenomenalt bra start. Precis som i föregående set har han skaffat sig 4-1. Det blev inte alls som Parker sa. Och tänkte sig. Ja, nu är Appelgren åtminstone på väg mot en semifinal. På rätt väg. Det gäller bara att han behåller koncentrationen. Som har påpekats tidigare. Vi ser Glenn Öst och Sören Alén i bakgrunden. Lätt. Det är viktigt för Äpplet att få göra ett par sådana här bra bollar. Det stärker ju självförtroendet oerhört. Vad vi sa om tempot i föregående match kontra denna kanske ju snart får ta tillbaka Staffan. Ja, för nu är det klart mycket bättre. Ja, strålande Appelgren nu. Han har slitit sig in i matchen på något konstigt sätt. Och börjar spela bättre och bättre. Och så här spelade han ju i början av veckan. Ja, det är Äpplet som drar upp tempot. Kok svarar mer på Äpplet. Kok har inte förmågan att föra en match på samma sätt själv. Finns det något som tyder just nu ställan på att Kok ska kunna vända? Nej, som jag ser det så är det inte mycket som tyder på det. Jag ser ingenting. Det är väl Äpplets koncentration i så fall. Han tar allt nu. Det är också. Oj. Vilken propaganda. Han är på nätbollar. Nästan kantbollar. Stoppbollar. Ja. Höga bollar överallt. Snart får de bygga om hagen här och utöka den 10 meter bakåt. Vi ser att Kok blir ju desperat. Han spelar hårdare och får högre felprocent. Men det beror ju på att Äpplet spelar så oerhört bra nu. Det var fin backhand. Ja. Och det var till och med en överskruvad backhand. Ja. Det var den första nästan som man gör med sådan risk och så hårt distinkt slag. Det är ju Koks sista chans här. Det är att börja spela hårdare och satsa mer och hoppas att det lyckas. Och Äpplet får nog inte släppa till initiativet här utan han måste fortsätta att vara den som får matchen. Jo. Sådär. Ja, 7-3 har blivit 8-7. Mycket bra servegame av Kok. Eller Cookie som man kallas för i det engelska laget. Det här med handdukarna, det är
kanske vi ska ta. Man får ju alltså torka sig varje gång man byter serv. Och man utnyttjar helt enkelt det varje gång i princip, för att det är så oerhört varmt under de här lamporna och man svettas mycket. Cook är i kapp i detta tredje set. Apprén leder alltså denna EM-kvartsfinal med 2-0 i set. För första gången är Cook i ledningen i det här setet. Ja, Cook har tagit ett steg närmare bordet med sin backhand och får lite bättre press på äpplet därigenom. Nu spelar ju Cook bländande. Vad tog Appelgren vägen då? Han försvann här. Hoppas inte han åkte ut ur tävlingen bara. Ja. Den här backhand från Cook som kommer där är väldigt, väldigt sned. Ja. Det är viktigt nu att äpplet inte spelar bollen på racketen. När Cook står så nära bordet som han gör nu med sin backhand så måste han försöka hitta fickan. Aj, aj, aj. Här har vi en vändning i detta tredje set. 8 av de senaste 9 poängen har Cook vunnit. Ja, han har spelat upp sig. Han gör poängen själv också nu. Mycket bra att få en sidoskruva. Just det, jag tänkte säga det. När han smashar och inte kan riktigt klippa till så använder han då handleden för att vrida smashen och sätta en skruv på bollen som gör att bollen går ett par meter från det Cook står. Cook har nu tagit 4-1 i de två senaste servegamen här. 11-10. Han ser ändå inte nöjd ut. Försöka jobba lite bättre med fötterna igen. Han är lite stillastående. Får ingen press på bollen. 14, 10. Speciellt förflyttningen är djupled första bollen efter returen som man måste ut snabbare. Byte. 3 poängs ledning för Cook i tredje set. Lätt. 11-14. Vad säger han, Cook? Svär han på svenska? Ja, han gör det. Han har tyvärr fått med sig några dåliga ord från Sverige. Ja, framförallt från trakten av Falkenberg, för det är där han har varit och lärt sig denna del av det svenska språket. Ja, jag var i Tyskland när han var i Falkenberg. Ja. Tar Cook det här sättet? Så blir jag lite orolig. När Appelgren gör så där, det är också oroligt. Ja, det är inte bra. Sällan han missar en sån. Ja. Nät igen! Nät igen, säger Cook. 14, Cook. Äpplets serv är kanske inte lika spektakulär som Gios, men mycket effektiv. Det ser inte ut som det är någon variation, men han varierar skruven hela tiden och det är svårt att se. Vilken skruv där på bollen. Bra
spelat igen utav Äpplet. Det är lite långt kvar för Äpplet för en 3-0-seger. Härligt. Ja, det är bra. Vilket fotarbete, det är instruktionsboken. Se så han kommer runt här. Vi hade 8-8. Sedan dess så har Cook haft ledningen. Nu har vi 16 lika. Ja, kom Cooks backhand igen. Äpplet är på väg in i den andra hagen. Hon når ändå inte bollen. 17, 16. Cook står så nära bordet så får inte Äpplet spela bollen på racketen i backhand utan måste flytta. Allen ner mot mitten eller utifrån. Bra! Glenn skriker vad vi alla känner. Det är så rätt som det är sagt. En serve kvar för Cook. Och sen har då Äpplet serverätten. Kan han ta den här poängen så har han ett bra läge. Oj, oj, oj. Jag förstår att Cook tycker att det är som att slå bollen på en vägg. Ja. Det är otrolig precision han har Äpplet. Det är inte nog med att han spelar tillbaks den. Han driver tillbaks den och vilken längd han har på bollen. Så nu Cooks reaktion där. Han suckar och tittade på Äpplet. Är du inte riktigt klok, far? Ja, det här är Cooks sista chans. Vinner han inte det här sättet så sitter han på läktaren imorgon. Äpplet 2-0 i set. Chans att redan här nu passet i semifinalen. Mycket bra servetur. Lågt, mycket kort i Äpplet 2. Svår boll. Allen Cook har sett bollar. Det är 3 stycken. Chans att reducera till 2-1. Ibland det svåraste som finns i bordtennis när motspelaren gör 2 korta bollar i rad och man på väg ut. Cook har reducerat.